Alright allihopa, välkommen till en ny video. Kul att det här, hoppas som har dunder. Idag befinner vi oss i en lokal. Vi kommer köra en liten game show där. Det kommer bli riktigt nice. Vi har extremt feta priser bakom oss här som vi kommer tävla ut till följare som kommer komma hit och köra lite tävlingar. Det kan vara allt från beer pong till käka något starkt. Vad som helst kan det vara. Så kommer man gå vidare om man vinner till semifinal, final. Och det slutgiltiga priset då, då har vi då en 70-tums TV som är riktigt, riktigt nice. Jag ser fram emot det här fett mycket, det kommer bli riktigt kul. Och jag gör det tillsammans med Samuel. Yes, så Samuel från Ung och Driven här. Och ja, tillsammans med Sampe kommer vi ha en sjukt rolig video. Den har chansen att vinna all dessa prylar. Och under videons gång så är även du som tittar på den här videon chansen att kamma hem en 70-tums TV också. Så kolla hela videon och enjoy. Exakt, vi har en JBL-högtalare här. En JBL Porterbox 100. Vi har en dammsugare. Någon kan känna att jag behöver dammsuga mitt rum lite. Eller bara, fan vet jag, hjälpa morsan att städa lite hemma. Ingen aning, den är bra jag hör. 144 Hz skärm. Nej, 240. 240 till och med. 240 Hz skärm. Och lite gear också. SodaStream och en jäkla massa Nocco. AirPods, limiterade Nocco-badbrallor. Det är mycket feta grejer här idag. Och som sagt, det kommer komma lite följare alldeles strax och tävla om de här pilarna. Jag ser fram emot det här fett mycket. Det här kommer bli riktigt jäkla kul. Och om ni gillar det här konceptet, om ni tycker det är nice och om du själv kanske vill vara med, vad vet jag, lämna en tumme upp på den här videon och prenumerera om du är ny. Så kanske vi kan lösa fler sådana grejer. Nu kör vi, let's go! All right, grabbar, välkomna hit! Kul att ni är här. Som ni ser bakom er så har vi jävligt schyssta priser. Det kanske spanat in lite nu här, men det är allt från en dammsugare till en TV. Och idag kommer vi köra en mot en tävlingar. Så den som vinner tävlingen kommer att få ett pris. Och priset kommer också vara slumpmässigt. Förutom TVn, det kommer vara the final prize liksom. Förlorar första tävlingen, då är du ute. Men alla som är med här idag får ett knockoflak. Om du vinner, då får du en pryl. Plus att du går vidare. Om du vinner den tävlingen också, då kommer du till semifinal. Då får du en till pryl. Och vinner du det, då är du final. Så det är liksom, du kan gå hem med tre priser idag. Allas namn här i lappar. Så jag kommer ta två random namn här nu. Och det ni första tävlingen kommer vara, det är att ni ska springa till närmsta donken, köpa tre cheese var och tillbaka. Och det som gör det snabbast vinner. Så jag tänker att jag bara drar lite, jag drar två random lappar. Hoppas ni är sugna på cheese. Första namnet är Vidar. Är du sugen på cheese? Jag är sugen på cheese. Kul att höra. Och vem ska Vidar möta i en, jag vet inte vad man kallar den här utmaningen. Springa och köpa en cheese tävling. Det är Pontus. Ja, just det. Först en dit, den har vunnit. Ja, jag säger fel där. Tre är lite mesigt, vem äter tre cheese? Vi kör fem cheese. Fem cheese börjar det. Var? Så när klockan ringer, då kör vi. Så det är bara att starta. Nej, vet han vart donken ligger? Helvete, det här blir tufft. Då kör vi mot donken, fixa cheese. Jag skickar han åt fel håll för jag vet vart donken ligger. Yes! Vi får fråga oss dem. Jag har ingen aning om vart det ligger. Ursäkta, vet du vart McDonalds ligger? Är det ditåt? Vad som är närmast? Jag tar den. Tack! Fan! Nej, det var ju fel håll det där liksom. Det är tufft. Yes. Får lite paus och bara gick lite nu. Men jag tror jag har det. Nej, nu springer han. Nu kommer han tillbaka här. Nu är det kul, han kommer tillbaka. Kolla. Kom igen nu! Kom igen! Vilka jävla ben! Nej, jag vet, men du har bra ben. Det var inte rätt håll alltså! Springer här på söder. Letar till den här jävla donken. Jag kanske springer åt fel håll. Jag minns att det var här, men kanske var där borta. Vet du var McDonalds ligger någonstans? Ja, det står här på höger sida. Okej, tack så mycket. Yes, då har jag bestämt. Tack så mycket. Fem cheese. Är de? Är cheese? Fem stycken? Yes. Tack så jättemycket. Ha det bra. Nu har jag cheesen. Let's go. Vi har dem, men vi ligger långt efter. Snyggt. Fem stycken? Nej, det är bara fyra. Nej, jag såg att de gå därifrån när jag kom dit. Nej, det var så. Det var så jävla illa. Ja, det är fem stycken. Stort grattis, du vann första deltävlingen. Och nu är det så att vi har lite lägre, lite lättare priser i början. Yes. Så jag tänker att du kommer få välja någonting av det. Okay. Så antingen får du välja en JBL-högtalare här. Mm. En sån här liten rackare.
eller så får du välja SodaStreamen med alla de här smakerna. Eller så kan du välja X5-musen och tangentbordet. Eller ett par AirPods. Du tar AirPods. Okej. Okay. De gjorde det. Ja, men då så. Stort grattis. Tack så jättemycket. Och sen kommer du få ta ett valfritt nockoflak också, men det kanske vi kan ta sen. Ja, det är ingen stress. Ja, men du får ta vilket du vill sen. Och du är då vidare också till nästa tävling. Så ja, nej men käka cheese då. Ja, man vet aldrig, man vet aldrig. Dags för tävling nummer 2. Nu är det dags för lite beer pong. Inte öl pong, vi kommer köra nocco pong. Här kör man pingisbord, det är ganska långt härifrån att kasta. Så vi får se vad som händer. Men så det är ganska chill tävling, det är inte liksom ut och lubba i kylen och så vidare. Så vi ska dra 2 namn här som kommer möta varandra. Ni som precis har kört, ni kommer inte vara med den här gången. Första, det är, nu har det Pontus igen. Eller är det 2, det är inte 2 Pontus här va? Nej, det är bara en. Det är bara en. Vidar. Också varit. Va fan, det är oddsen att jag drar båda de 2 namnen, helt ärligt. Vi har Morgan. Okej, okay. Är du bra på det? Ja, jag hoppas det. Det har varit på mycket fester och bara och pångat. Men nu är det ju nykter tillstånd, antar jag. Alfred! Nu kör vi igång. Vi har Alfred där. Så har vi Morgan, så var det, förlåt. Vi kommer köra 2 bollar. Vem som startar, det är ändå så här, man vill ju starta. Så ni kommer köra sten, sax, påse om det. Sten, sax, påse. Ja, det är viktigt. Winner, winner, så. Chicken dinner. Armbågen eller vad man ska säga, handen, du får inte komma längre än burken längst ut. Och det är inga trickshots. Man får inte blåsa upp bollen. För det är väldigt många glas. Vi vill inte stå här i 4 timmar liksom. Så det är bara tungt att köra. Så let's go! Det är inte bra så. Nej, jag skojar bara. Tänk dig att det är, men man lyssna nu, det är Mirage, de har plantat A-site i en 1v3 situation här. Ja, du blir det där med AVP. Men jag är coolen, så jag har det. Ja, nej, jag har inte det. Nej, jag har inte det. Så jävla nice, så jävla nice. Snart kommer jag där och sparar. Jag har vänt på steken. Ja, där har vi. Nu är det lika, nu är det lika. Kom igen nu då. Där ja. Du krutsar, hur är det? Jävlar vilken klutch han la. Han tog en vid 3 på Mirage där på A-sajten. Stort grattis. Tackar. Till Alfred. Du har vunnit. Yes. Vidare i tävlingen. Du har även vunnit pris här. Yes. Så du får helt enkelt välja. Vad var det mellan? Du får välja mellan JBL-högtalare här. Yes. X5 tempoord och mus. Eller en SodaStreamer. Ja men jag kör på högtalaren. Du kör på högtalaren? Ja, det är bara plocka alltså. Det är bara plocka. Ja men tack så mycket. Du var jävligt duktig. Jag gillar det alltså. Du var jävligt snabb där i början. Ja. Känner du lite lugnare i slutet eller kanske? Nej, jag stressar upp mig själv. Det är det som är problemet. Ja, jag fattar alltså. Men som sagt, ett pris till alla. Du kommer också få välja ett valfritt flak. Ett par bra babel också. Det är en storlek. Large har jag. 21. Grymt, jag har mycket av. Sådär. Tack så fan. Bra lirat. Tävling nummer 3 är dags för nu. Nu ska vi köra lite basket här. Som ni ser, vi 3 olika koner här. Så man kommer få börja att köra härifrån. Kasta där. Gå över hit. När man har satt den där kommer man över hit. Och sen går man över hit. Och det är den som sätter bollen på minst kast som vinner. Så om jag till exempel sätter den på första försöket och den andra personen sätter den på andra, då vinner jag. Men vi kommer räkna upp alla de här 3 tillsammans. Det är det vi kör helt enkelt. Och Sebbe, välkommen. Nu kommer vi dra 2 stycken random vinnare som kommer köra här. Och det kommer inte vara någon av de 4 som redan har kört. Sebbe! Sebbe möter the one and only Louis. Det här är inte lätt. Där har vi 3.
siffror här då. Det var två missar på första. Yes, vi har två missar på första. Vi har 9 missar på andra. Och vi har 7 missar på tredje. Aldrig! Aldrig! Satt han upp 8 kast? Kom igen, Sebbe! Hej! Där ja, snyggt! Sätter han nu under lika, då vet jag inte vad vi gör egentligen, men det får vi se. Där då. Bra kämpat, eller du vann ju för fan, bra vinst. Är det någonting jag känner att du skulle vilja ha? Det du kan välja mellan är SoloStream eller de här två gearsen. Jag tror att de där två. Mus och tempor? Ja. All right, snyggt. Ja, men varsågod. Det är alltid något. Nej, det är ändå bra. Sebbe kom hit, ställde upp i sista sekunden och han vann inte, men han gjorde en bra insats. Dags för tävling nummer 4 blir det. Här har vi de två sista kandidaterna. Så vi har Bojan och Elias här och då kör vi jägarbilar, right? Ja. Det är 90 grader mot en vägg, jag ska visa. Det är den här liksom. Det är den här rackan. Jag tänker huvudet ska vara mot väggen, va? Den som ger upp först, den frågar. Oh, jag känner nu, jag satt där i typ 10 sekunder, det är ont alltså. Så vi tar en timer för skojs skull. Så får ni typ gör det lite redo då, så ni börjar samtidigt. 3, 2, 1, kör! Grejen är, du kommer komma till ett stadie då du knappt känner. Jag lovar det. 45 sekunder där. Det är bra. Det är faktiskt bra. Det här är jobbigare än vad man tror. Testa! Vi är 1 minut och 10 sekunder. Det är vart. Nej, inte för mycket skakade på benen. Nej, det är GG. Bra, båda. Jäkla bra. Nu finns det inte bara ett pris kvar till dig. Men SoloStream är inte, det är inte dåligt. Det är inte dåligt någonstans. Du har två stycken hemma. Ja, men det är vi bra med en till. Då är vi klara med alla små tävlingar. Nu börjar vi steppa upp level lite. Nu blir det lite dyrare pris som man kan vinna. Lite värre tävlingar tror jag det också kommer bli. Ja. Då befinner vi oss i semifinal, Pontus. Yes. Du vann första tävlingen. Ja. Känner du dig redo vad den nu kan vara? Ja, jag är sjukt redo. Ja, det är så. Du känner typ att du kan göra vad som helst liksom. Ja, okej, okay, men jäkligt nice. Kul att höra. Pontus är redo. Snyggt. Så har vi andra deltagare här i semifinalen och du heter? Alfred. Varmt välkommen och tack. Stort grattis att första vinsten helt enkelt. Ja, tack. Hur känns det då inför semi då? Ja, det känns bra. Det känns lite i kaggen. Det var efter lite för mycket knock. Men annars är det bra alltså. Så har vi fjärde deltagaren här, Elias. Och hur känns det inför semifinalen? Känns bra, men ont i benen som fan alltså. En minut, Elias. Ja, men som sagt, man skippar lady ibland, sånt händer. Det kommer tillbaka alltid. Stort grattis, så kör vi. Louis, ja. Tjena. Du gjorde det bra i basketen. Ja, gjorde jag. Ja. Semifinalen nu, hur tänker du? Alltså, klarar du det mesta liksom? Ja, vi gjorde det. Det gör det? Ja. Okej, okay. Ja men skitnice. Då kör vi igång. Alla, du är redo, nu kör vi. Yes, så i semifinalen så har vi 3 olika priser och då får vi alltså lotta vilken som de kommer vinna helt enkelt. Och där har vi en fet högtalare från JBL. Vi har en 240Hz skärm från Legion? Ja, något sånt där. Men det är en gamingskärm, väldigt bra. Och sen så har vi en dammsugare, en underskattad dammsugare. Den här blev rekommenderad och den var super, så ja. Vi kör igång med semifinalen. Bra sugare. Men den här är jag ju fan taggad på alltså. Skulle jag behöva ha i mitt rum, alltså, man ska vara helt ärlig. Den här tävlingen som sker nu har jag jättegärna velat köra just nu, men det får jag inte göra. Alfred! Som möter Pontus! Ni två ska köra en cheeseburgertävling. Det är ändå lunchtid nu, kanske lite efter lunch. Så 5 cheeseburgare ska ni klämma i er. Eller så kommer vi köra på 10 minuter, den som klarar mest på 10 minuter. Men äter upp 5 så har du vunnit. Så nu ska vi tillaga milda delikatess här, nämligen cheeseburgare. Och det viktiga när man lagar cheeseburgare, det är att man värmer dem jämnt. Så vi slänger in dem här i mikron. Och sen så fixar vi lite. Jag känner lite så här synd om dig, du har ju kört beer pong, du har druckit typ 2,5 nockos.
Det lär redan vara lite bubbligt i kaggen, om man säger så. Du har varit ute och lubbat. Yes. Inte käkat någonting, och du lär ju vara hungrig. Ja, för fan. Så vi får se hur det går. Men, 10 minuter sätter vi en timer på. När det slår 10 minuter, då säger vi stopp. Om inte någon av er redan har ätit upp 5 stycken, då har du vunnit. Ta upp en cheeseburger nu och håll i den och var redo. Så startar jag om 3, 2, 1, kör! Ja, kom igen, boys! Kom igen! Så det går snabbare än vad jag förväntar mig faktiskt. Är det tredje? Ja. Är de kalla? De är inte det. Är de för varma typ? De är bra. Bra. De är, ja, snyggt. Känsla. Ja, det är så. Oj, oj. 4 hamburgare nere, eller? 4 nu. Han är på sin sista nu. Ja, för det är på sista. Det är sjukt. Det är 3 minuter och 20 sekunder som han passerar. Du vet Athena? Jag kör en första. Där har vi det! Applåder! 4 minuter och 30 sekunder, 5 cheeseburger. Och du har druckit massa noccos innan och du var inte ens hungrig va? Nej. Du gjorde det alltså, jäkligt bra. Ja, jag är nöjd med prestationen. Ja, du trodde att det skulle gå så bra? Nej. jag hade en taktik, det var att liksom skölja. Sköljöset var jävligt blött hela tiden så att säga. Ja, det är jättesnuskigt. Det, ja, det är inte gott men alltså, ja. Det gick ju ner. Det gick ju ner, ja, ja, men stor gratis. Yes, så då har vi 3 priser då som det kan bli. Yes. Antingen en fräsch dammsugare, vi har en skärm och vi har en fet högtalare. Vad vill du alltså? Alltså helst högtalaren eller skärmen så att säga, men alltså... Dammsugare åker inte. Var inte min grej det där med att dammsuga alltså. Vad har du för skärm idag? Det är ju en... Asus 144. Där är 240 så är det ja, nice. Det är ju en uppgradering. Och vad har du för högtalare? Den ligger där borta. Är det så här liten? Nej, det var ju den jag... Ja, så du vill ha 2 högtalare med idag? Varför inte? Okej, okay. Men då tänker jag att du får ta en lapp. Åh, knas. Ångest om man tar... Nej, fel nummer. Nej, jag byter. Jag byter. Ja, du får byta. Jag tar den här. Dammsugan alltså. Nej, det är dammsugan! Det är dammsugan! Stort grattis! Det är bara hem och dammsuga rummet! Får inte glömma den här! Tack så mycket! Så då har vi kommit in i semifinal nummer 2. Och vad ska vi göra här, Sampe? Ni kommer få öppna upp paketet här när vi ser till att det är dags. Och ni kommer förstå ganska direkt vad ni ska göra. Så det är bara den som löser själva uppgiften snabbast och korrekt. Den vinner och är i final. Så jag kommer sätta en timer här med, for fun, bara veta liksom lite hur lång tid det tar. För det här är väldigt kul. Så... Och tänk på att det här är avgörande för vad ni ska kamma hem på det där bordet sen också. Så den här grejen som finns i det här paketet, det kan avgöra vad ni kammar hem helt enkelt. Exakt. Så... Är ni redo? Yes. Alltid. Okej, boys. 3, 2, 1, kör! ...300-bitars pussel! Vi bara köra hårt! Kör upp boys! 300 bitar pussel! Senast gjorde det här, då var jag inte gammal! Det är 24 minuter. 24, alltså det är... Du tycker pussel är kul där? När jag körde pussel back in the days, då satt man i en månad kanske. Ja, det här är sjukt. Men du har ju en radda här i alla fall.
Ja. I mitten sen. Vill även passa på att nämna ännu en gång att ni som kollar på videon också kan med och tävla om den här feta 70-tums-tvn från Philips. Jäkligt fet. Vad är det man ska göra? Jo, det enda ni behöver göra är att kika in beskrivningen här under, följa Ung och Driven på Instagram och där finner ni även ett inlägg med instruktioner för hur ni kan vinna den här tvn. Ja, alltså jag kommer ju vara med. Det kan jag säga rakt av. Ja grabbar, ni har suttit här i 1 timme och 5 minuter nu. Det är den. Det är... Alltså jag har inte kommit så långt, så ni har ändå gjort det bra. Men vi kommer köra så här nu. Från och med nu får ni 10 minuter på er. Och den som har... Jag kommer räkna pusselbitarna. Så den som har lagt flest pusselbitar inom 10 minuter, den är i final. Okej? Okay? Så då kör vi, från och med nu. 1 minute left. Är det en vinnare här kanske? Det ser ut som det, men jag kanske ser fel. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stopp! 1 timme och 1/4 har ni kört. Jag vet inte om vi behöver räkna, men jag gör det ändå. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Skjutting! Ja, jag är en vinnare. Är det så? The winner winner chicken dinner. Välkommen till final. Tack så mycket. Stort grattis. Det här är... Hur svårt var det här? Det kan ni båda egentligen svara på. Alltså det hade säkert början när vi gjort det här. Du har gjort det? Ja. Började... Du var med sig om början liksom. Ja, det är klart. Det här... Ja. Det här är liksom min värsta mardröm liksom. Alltså... Fatta att få det här i present, i julklapp liksom. Det är inte kul någonstans alltså. Ja, bra kämpat av er båda alltså. Jag vet inte, det står ingen tid alltså. Hur långt det ska ta, det står bara att det är från 8 år. Okej, okay, så du ska få ett pris här. Det kan antingen vara en JBL-högtalare här som står upp och ner, men jag löser det genom att ställa den sådär. Eller så har du en gamingskärm. Vad vill du ens ha? Men högtalare skulle faktiskt lite fint alltså. Fan, det är många som vill ha högtalare alltså. Okej, okay, all right. Så det är 2 lappar här, så det är bara att köra. Och vad har vi där? Det är högtalarna. Det är högtalarna! Snyggt! Det vi har kvar egentligen, det är ju gamingskärmen och tvn. Vi kommer då köra en... Vad blir det? En tredjeplats... En bronsmatch. Vad säger du? En bronsmatch. En bronsmatch om skärmen. Om gamingskärmen helt enkelt. Och det ska bli jäkligt intressant. Varmt välkomna in i köket igen. Och nu lagar vi till lite kvällsmat här. Då. Och det som vi serverar till bronsmatchen, det är då lite... Ni ser vad det är. Det är då en jalapeno. Vi går sedan in på varmrätten, vilket blir en liten piri-piri. Och så avslutar vi med en gammal hedlig habanero. Då vill jag att ni gissar vad ni tror att det befinner sig under de här glasen. Någonting ätbart. Någonting starkt, jag känner att det är något starkt. Någonting starkt, något ätbart. Kattmat okay. Eller någonting vidigt. Alltså. Kattmat, okej. Okay. All right. Nu kommer det in... Lite glas med mjölk här. Det är starkt alltså. Fan. Så lycka till. Tack. Så här ligger det till. Ni kommer att få vända på glaset. Ni kan göra det nu om ni vill. Där under har ni en... Är det en jalapeno? Det är en jalapeno. Det är en jalapeno. Så det ni ska göra är att käka upp den här. Ni ska käka upp hela. Och när jag säger liksom att... Amen. Ni ska käka upp hela jalapenon. Den här kan man faktiskt sätta upp hela på. Så käka upp hela och svälj hela. Och när jag ser att om du har käkat hela och du får mitt godkännande, då kan du gå över till nästa. Och den som först dricker mjölk, den förlorar. Och ni tävlar just nu om en jäkligt schysst gamingskärm bakom er. Så det är väl bara att köra igång när ni känner på det. Jag tycker det är jäkligt jobbigt med starka grejer. Jag vet inte riktigt hur ni är. Med sånt. Oh, vad starkt den var, helvete. Den var det? Åh, oh, mannen. Okej. Okay. Kepan flyger av där. Det är lika grann som jalapenion här faktiskt. Måste jag käka mer på den här? Eller? Ja, ja, ja. Vi har tagit bort roten där så att säga. Så det är bara... Jag hade varit mycket värre. Alltså jag hade inte klarat av ett bättre så jag ska inte säga någonting men... Det brinner direkt alltså. Det brinner direkt, all right. Och jag vet så sitter inte jalapeno, alltså styrkan, den sitter inte i så länge. Den går över rätt snabbt. Fan, du har ju fått göra mycket äta grejer alltså. Åh, fy fan.
Ja, det är starkt. Ja, det är så. Ja, det är skitstarkt. Det är så illa. Hur mår du här då, herre? Ja, det är hyfsat. Ja, du ser hyfsat. Jag ser lite liksom på ögonen att det är... Ja, men alltså, annars så ser du jävligt. Hela, kolla på henne och ni. Den är sval. Du kan gå vidare till nästa. Det som ligger här är en piri-piri. 3, 2, 1, let's go. Kan jag bryta den på allvar? Kör. Och fy fan, du kör den största delen också. Jävligt manligt alltså. Okej. Okay. Så. Och den är i. Den är i. Jag kände fan ingenting jämfört med den där. Åh. Vänta, vad kolla på henne värre. Nu kommer vi! Nej men vänta, va? Hur mycket ska jag ta och sitta? Vänta. Hela. Vet du vad det där är? Ingen aning. Det är en habanero. Jag kör. Men du, men... Hur mycket ska jag ha? Måste jag lätta hela? Ja, hela PPN ska ner först. Godkän! Käkar upp den där nu, då vinner du gaming-skärmen bakom dig. Men jag kan lägga upp den i småbitar. Det är starkt! Åh, jävlar! En och en halv minut har gått. Fan, tur att man har bra gen. Nej, där, ja. Åh, nej, det här måste vara tufft. Och det är så. Okej, och det är GG! Yeah! Han är GG! Vilken hårdning! Jag är typ sugen på att ta den här. Ja, det är så? Ja. Ja, du, det är det. Vad fan händer? Är du sjuk i huvudet eller? Nej. Skojar du med mig? Nej. Vad fan? Va? Varför gör du det där? Content. Han borde fan få en tv också. Åh jävlar! Han kan börja säga på en gång. Vad har du svalde det? What the fuck? Stort grattis, en gamingskärm va? Lite applåder boys. Ja, bra kämpat till er båda. Nu går vi över till the final shit. Det här blir jävligt spännande. Finalen, nu är vi här. Och det här blir en jäkla tuff utmaning om man ska vara det. Det ska bli väldigt intressant att se hur det här kommer att gå. Och jag är fortfarande lite snurrig i huvudet om hur, vad som händer. Men du har lite bättre koll, berätta. Yes, så vi kommer guida genom hela den här banan helt enkelt. Så att de kommer börja med att äta någonting gott. Sen så kommer de då springa ner trappan. Ta sig fram till pingisbordet där det är beer pong som gäller. Sätter de med glaset så får de även glaset, för det kommer de behöva om man säger så. Efter de är klara med det så flyttar vi över till armhävningsstation. Så det är 10 armhävningar och som belöning får de även ett glas mjölk. Ställer sig här, det gäller att träffa en pil innanför den innersta cirkeln. Då är de vidare. En pil? En pil innanför den innersta cirkeln. Innanför den här eller? Ja, exakt, innanför den här. Okay. Vad händer sen då? Jo, de får ett glas, men jag tror de kommer ha mer bråttom än så. Så det kommer nog undvikas. För det som gäller helt enkelt är att först nu för trappan, till klockan. Vinner en tv. Varsågod, lyfta locket och se vad som ska intas. Det där är en smarrig grej alltså. En smarrig grej. Yes. Så det som väntar här är alltså en Carolina Reaper peppar. Det här är liksom en av världens starkaste chili. Så är det. Och den här kommer det kommer bli en tugga. Så vi kommer ta från kostnaden i gaffeln och så kommer vi avgöra hur mycket det är. Alltså. Ja. Och när den är tagen så gäller det att stapla nockoburkarna på sidan. Vi stoppar upp dem i ett torn av 5 på raken. Står den i 3 sekunder, bra, ner för trappan. Vi måste bara signera av lite risker här. Jag och Samuel vill bara inte ha några konsekvenser. Så att det är helt upp till er att göra det här. Jag är nervös över hur det här kommer att sluta. Jag vet inte om det kommer... Jag har ingen aning. Käka, halva. Tugga. Svälj. Ni får tugga mer än 3 gånger ni vill, men minst 3 gånger så ni är på de där kärnorna liksom. Sen är det bara att börja stapla mockoburkarna och kör era grej. Är ni redo? 3, 2, 1, kör! Den står. Helvete alltså. Kom igen grabbar!
Jävlar, nej men alltså vänta, vad hände i slutet? Jag hängde inte med. Hur mår du? Jag mår fett bra. Vänta, är det en tår jag ser? Det är några tårar. Bra kämpat till båda av er, verkligen. Jag vet inte, jag fattar inte hur ni vågar. Mjölk finns, gör en grej, nocco finns, pizza finns. Glas. Du vann inte bara en dammsugare. Nej, det blev ändå. Fy fan, vart är mjölken? Åh jävlar, var den värre än vad du förväntade? Nej. Nej, okej. Okay. Stor applåd och mycket gratulationer till TV! Nu får vi hem den här. Ja, det är tuben som gäller. Det är tuben som gäller. Oh. Jag kan faktiskt erbjuda skjuts om du vill annars. Nej, det är broblös. Ja. Får jag få den här plats i ditt rum? Gränsfall. Det är svårt att prata nu alltså. Okej, jag förstår. Jag tackar för mig. Jäkligt kul att göra det. Tusen tack. Yes, tack själv. Jävligt nice var det här. Som sagt, vi har nämnt det flera gånger, men en reminder ännu en gång. Ni som kollar kan också med och vinna en exakt sån här TV på hans Instagram. Så ung och driven på Instagram. Jag länkar högst upp i beskrivningen. In och kika. För fan, var med. Tro mig, man kan faktiskt vinna såna här kallningar. Folk säger bara, men man vinner aldrig, det är omöjligt. Men jo, det är klart, någon vinner ju. Så är det ju. Så är det. Så kika in beskrivningen, kika in Instagramen. In och delta i tävlingen och lycka till. Annars, ha det bra. Ha det bra. Vi ses. Tja. Hur mår du? Jag mår jävligt bra.